Hej allihopa och välkomna till ännu en video från Gör dig själv instruktioner. Och i dagens video så har jag en liten haul-video. Jag ska alltså visa er diverse garner som jag har köpt inför kommande säsong. Och anledningen till att jag har köpt dem just nu, det jag brukar göra är att jag passar på när de säljer ut utgående garner på rea. Så nu inför våren så har jag alltså köpt det som var över från vintersäsongens garner så att säga. Så ni kanske handlar online eller om ni har någon garnaffär i närheten där ni bor, men det brukar vara ungefär samma sak som gäller där. Så ibland så är det till exempel garner som ska utgå från sortimentet eller bara helt enkelt garner som är från föregående säsong så att säga. Så här har vi det första som jag har köpt och det här var på 50% rea, så jag är väldigt nöjd med det. Och det är det här grålila garnet, Creative Light Melange heter det. Och jag köpte 3 nystan av den här varianten. Och om man öppnar lite här, ibland så döljer sig liksom ännu en färg här inne i nystanet som man inte ser om man bara tittar från utsidan. Så tänk på det när ni köper garner, om det är så att ni köper dem i affären. Att öppna lite så här och försöka gå in och kika med tummarna, för ibland så finns det fler färger där inne. Och det kan till och med vara så om det är ett multifärgat garn att 2 nystan, även om det är samma garn, så kan det vara olika färger. Så tänk på det när ni köper dem, och speciellt om ni ska köpa flera av samma nystan, kanske 2-3 stycken, så kanske ni antingen vill att de ska se likadana ut eller att de ska vara lite olika. Så som ni ser här, det här går alltså i lite gråa, nästan lite gråblått längst ut här och sen lite lavendelnyanser skulle man kunna säga. Och som jag sa, det här var alltså 50% rea. Så ni får gärna skriva i kommentarerna om ni har några idéer på vad ni vill att jag ska göra med till exempel just det här garnet. Om ni har något speciellt förslag eller önskemål. Så jag har alltså 3 nystan av det här garnet. Då kommer vi till mitt nästa fynd. Och det här är, jag tror att det här är tyska, så jag ska inte försöka mig på att uttala det här, för jag tror inte det kommer bli rätt. Men det här är ett ganska speciellt garn. Jag har faktiskt aldrig sett något liknande. Det är väldigt, väldigt tjockt, men väldigt mjukt och lent. Och här, precis som jag nämnde alldeles nyss, här döljer det sig en färg inne i nystanet som inte syns utifrån. Så här i mitten har vi någon form av pistagegrönt. Och sen har vi något ljusrosa lila och den här guldgula aprikosa färgen. Och det som är speciellt med det här garnet, om ni ser här så är det en smal, smal, smal mörk tråd som går igenom hela garnet. Och det ska tydligen lysa i mörkret. Så det är jag jättenyfiken på. Så det är någon form av material då, nästan som reflexmaterial eller någonting, som alltså på något vis ska vara självlysande eller lyser i mörkret eller någonting. Så det ska bli jättespännande. Även det här köpte jag på 50% rea. Och det här köpte jag bara 1 nystan av. Jag tänkte det här skulle man kunna, eftersom det är så pass speciellt garn, så känner jag att det här skulle man kunna använda till exempel ett pannband. Här ser ni lite detaljer angående det här garnet om ni är sugna på att försöka hitta i just det här. Antingen online eller om ni har någon garnaffär där ni bor. Jag kan tänka mig att det kommer behövas japp. 7-8 mm virknål eller stickor om ni stickar. Så precis, ju grövre garn desto grövre virknål måste man ju ha. Då kommer vi till mitt tredje garn och det här är nästan min favorit. Så det här är
ett märke som jag använt tidigare, det här Creative, men det här Fluffily som det heter är en variant som är helt ny för mig. Och jag tror inte ens att kameran gör det här rättvisa, för det är otroligt skönt, det är nästan lite hårigt. Jätteskönt att ta på, det är enfärgat, men det har dessutom en glittertråd som går igenom hela som gör att det blir jättefint. Så det här är nog min favorit och det här ska bli jättespännande att använda mig. Jag kan knappt börja mig tills jag får använda det här. Jag tror att det kommer bli jättefint. Och det här fanns i flera olika färger, men de andra färgerna var pastellfärger. Och jag valde den här nästan senapsgula eller guldgula färgen just för att den var lite annorlunda än de andra. Och jag tyckte att det var så himla fint med den här glittertråden. Så jag är supersugen på att använda den här. Och jag tror att det här är ett sånt här ett nystan, en halsduk variant. Så det är alltså ett nystan som är så pass stort att det ska räcka till en halsduk. I vanliga fall så behöver du två, ibland tre nystan till en halsduk. Så det är alltså ganska mycket garn. Och som sagt, det är jättefint. Dels färgen, dels det här glittret. Och sen är det ett otroligt skönt material. Det känns nästan lite mohair-aktigt. Men jag tror inte att det är mohair. Utan jag tror att det är någon blandning bara av... säkert någon ullblandning. Färgen heter 002 om ni vill försöka hitta den här online. Och då har vi kommit till mitt sista garn här. Och det här är väldigt speciellt. Som ni ser är det väldigt brokigt här i massa olika färger. Men som ni säkert ser här så är det nästan repliknande. Så det ser ut som att det är minst två olika färger som är tvinnade om varandra. Så man ser hela tiden två olika färger i garnet på samma gång. När det är ett sånt här multifärgat garn så brukar det ju vara att det liksom är en gradvis övergång. Att nu är det en färg och sen blir det en annan färg. Men det här är liksom flera färger samtidigt. Och plus att det dessutom förändras gradvis också. Och det är inte ens samma färgskala utan det är liksom blandat helt vilt här. Så det här är väldigt, väldigt originellt och egentligen inte riktigt min smak alls. Men jag ville ändå köpa det här för jag tänkte det kan vara kul att göra någonting helt annorlunda. Och det heter Fashion Color Twist Chunky. Och även här är det 7-8 mm virknål som rekommenderas. Så det här ska ju faktiskt bli väldigt spännande och som jag sa tidigare, ni får gärna skriva i kommentaren och komma med önskemål om det är så att ni har någon speciell tanke vad jag skulle kunna göra med just det här nystanet och så vidare. Så det var allting för dagens haul. Så jag har alltså sammanlagt 8 nystan av 4 olika varianter. Och det här är alltså de som jag kommer använda mig av här i kommande projekt. Så skynda er på och skriv i kommentarerna om ni vill se något speciellt. För jag kommer att sätta igång ganska omgående. Och ni kommer att få se de här garnerna väldigt, väldigt snart här på kanalen. Så det var allting för idag. Tack så jättemycket för att ni tittade. Ge mig gärna en tummen upp. Och glöm inte att gå in på kanalen. Vi har massor med gamla tidigare videos på kanalen såklart. Och vi lägger upp nytt material flera gånger varje vecka. Så missa inte det. Tack så mycket för att ni tittade idag och vi ses i nästa video.